Tolvåringen som har blivit mördad. Vi har poliser som har blivit mördade. Det är folk som inte har med konflikten att göra, blivit mördade och skadade. Så egentligen är vi, har vi en katastrofsituation som är att Men vi agerar inte som om det var en katastrof. Hej, god fortsättning på det! Ja, jag inledde med Gunnar Appelgren som är en av de tyngsta <hör> poliserna vi har haft. Han tävlade bland annat med Linda Staff om en tjänst. Men... Linda Staff hon tog den sängvägen medan Gunnar Appelgren med all sin kompetens fick stå utanför i det korrupta polisiära sängvägspolismyndigheten. Ja, eh, jag kommer att ge er lite tips här om 2023 på slutet. Lite tips från coachen hur du aktivt kan jobba med att skapa ditt eget 2023 på ett bättre sätt. Men framförallt så ska vi ta och titta på läget nu, vad vi vill ta med oss och vad vi måste samarbeta i att få med oss till 2023. Jag menar någonstans så spricker alltid ballonger till slut som är falska och eh, det är ju byggen som eh, historiskt har sett starka ut under perioden men varit feldrivna. De rasar alltid. Så att vi får väl ha en kollektiv önskan, framförallt att det blir ljusare där borta i tunneln. Det pågår ju mycket bus på stan och så vidare, så jag vill också flagga för att Tornadosprayen som tjeckisk polis använder den eh, finns lite så här, mellandagsrabatt nu med 30 kronor. Så jag lägger länk som vanligt här nere och säkra dig själv och dina nära och kära. Gå inte tomhänta på stan. Det händer väldigt mycket. Vi ska ta och titta lite på vad experter och barn säger om framtiden och nutiden framför allt. Och det ger ju också en signal av vad vi behöver anstränga oss för bättre för att skapa 2023. Så varmt välkommen till Samtal om samhället. Musik. ganska ska rädda, men vi vet att vi saknar in i matsalen eftersom det, det är stora väggen och de kan inte skjuta in. Och vi, och vi brukar låsa dörrarna. Där hade vi en liten flickas röst i skolan och det här kallar man då normalt. Att vi som var ett tryggt land, ett av de tryggaste i världen, tillät det här ske. Ja, det är många experter som har pratat om det. Men man räknar med att ungefär 196 000 barn, ungefär 20 av alla skolbarn är berörda någonstans där det har skett skjutningar runt om i deras skolor. Och det här kommer naturligtvis att öka. Det är inte så att 10-avtalet helt plötsligt sätter stopp för det. Och jag tycker det är en oerhört passiva tongångar angående det här med vapenvåldet. Sverige har ju rapporterats, där har ju skjutningarna ökat mest i hela EU. Och ser vi nu den senaste på en så kallade Dumle, så rapporterar man mycket om just den skjutningen som den vore unik. Och det har ju varit väldigt mycket glorifiering av just det här med Dumle, där har Expressen varit tidigare ute och gjort reportage om han som var en av ledarna för Dödspatrullen i Rinkeby. Gamla barndomsvänner som bildade två olika sektioner och tar livet av varandra. Och där försöker ju polisen stilla lite med att ja, det kanske inte finns så mycket risk för vedergällningar och allt annat. Men eh, motröster säger ju naturligtvis att det finns en stor risk för att det här kommer att eskalera ännu mer. Skjutningarna, varför det har ökat, är ju hämndaktioner mot varandra och man slåss naturligtvis om knarkmarknaden. Men just det här med att SVT gör så stort av det... och Det finns en glorifieringsattityd. Och man intervjuar naturligtvis de boende. och Det är så fruktansvärt. Och jag såg blod på gatan. Och hej och hå. Men sen har vi ju de här förnekarna med Lars Lindström och... Naturligtvis eh, Morgan Johansson. Och så har vi ju naturligtvis eh, Vänstern. Och att vi har kriminologer också som eh, har, vet jag, på 80-, kanske in på 90-talet sagt som det är, men sen har de blivit köpta att köra den här andra agendan, det vill säga förmildra, förneka och förblinda. Men det är ju tack och lov vi har bland annat Manne Gerell som är kriminolog och som också säger som det är. Så alltså vi låter väl hans röst också ta eka ut i eten. Jag konstaterar att andra länder anstränger sig hårt nu för att inte få en lika negativ utveckling som vi haft. Om vi hade ansträngt oss lika hårt för 10 eller 20 år sedan, då kanske det hade sett bättre ut här nu också. Och vi minns ju naturligtvis, får aldrig glömma, Luna. Och jag personligen, Fredrik Andersson, som blev skjuten nere på Delta gym av ja, precis samma klientel som den här dumle tillhör. Knark, knark och allt annat. Där oskyldiga drabbas, vilket naturligtvis Morgan Johansson och andra har förnekat i all evigheter. Och sitter fortfarande och tycker att de har gjort ett bra jobb. Är inte det sorgligt? Och när man ser då att vi behöver mer manlig kraft totalt, så ser vi ju nu att metall går ut och ska bli feministiskt. Det är ju Löfvens gamla domäner. Och vi såg ju Byggnads tidigare som satte på sig rosa mössor och fick satirisk kritik för det. Och När vi har det här, att vi ser att man förfaller in i mer feminism bland då vita män, så har vi då de här hardcore-männen med die-hard-attityd ute i orten. Och så har vi naturligtvis en polis som inte kan hantera det här, för den är ju väldigt kraftigt demonterad. Och Därför går man ju ut just med retorik av att... Till motsats till experter som säger att det här kan ju eskalera ytterligare, eftersom det är de är väldigt lättkränkta, de här gossarna, nämligen. Så att då ger man ju igen. Men då vill ju polisen gärna försöka lindra då retoriken här. Så att vi har ju tillstånd där saker som är sinnessjuka har tillåtits bli normaliserade. Och som Appelgren och andra har sagt, man borde ha gjort de insatserna för flera, flera år sedan. Men man har lagt det båta filten på och sen så har ju, ser vi retoriken inom statlig media framför allt, hur man då nästan jublar över att man har något att rapportera om. Förr i tiden var det ju nyhetstorka väldigt ofta, för det hände inte så mycket våldsamma saker. Och väl när det hände så kunde man hålla den levande i flera veckor, den där händelsen. Men nu händer det ju hela tiden och just med 62 skjutningar och sen överhuvudtaget att vi har rekord i antal totalt antal skjutningar med skadade också och skjutningar som egentligen inte har träffat någon så har vi ett tillstånd som vi aldrig får normalisera. Därför är det så otroligt viktigt att vi, var och en, lägger fokus. För att jag menar, är det så att vi kollektivt också riktar in oss på någonting så kommer vi också kollektivt Kollektivet blir starkare. Så jag vill bara ge ett slutligt tips här inför 2023. Vad du kan göra rent konkret i arbetet bara för att stärka dig själv. Och Jag lägger upp en liten enkel bild här där du lämnar, bestämmer dig för vad du vill lämna kvar i soptunnan 2022 som inte får följa med. Och det är ju någonting du får känna efter. Det kan vara personer, det kan vara beteende, det kan vara attityder, det kan vara Olika former av trösterika saker som du inte längre vill ha med Och Lämna det då i soptunnan 2022. Och sen så riktar du en fullt fokus på vad du vill ha mer 2023. Och När vi jobbat med de här kan man ha stora bilder där man lägger upp alltså foton eller klipp, urklipp eller vad som helst bara för att förstärka det hela. Men det viktiga är att göra en visionskarta, det vill säga där du utifrån dig själv både skriver och gärna ritar eller lägger till bilder eller vad du nu vill 2023. Vad du vill se framför dig i relationer, i beteenden, din egen aktivitet, din egen hälsa och skapa det. För någonstans när vi lägger utifrån oss själva och verkligen skriftligt och bildligt gör det, så, och sätter upp den på väggen, så är det någonting som vi kommer att inpränta tydligare och tydligare. Men våga också ta sakta steg. Ät inte för mycket, ta inte för stora tuggar på en gång. Utan känna att du gör en plan. Och är det så att du ska igång i aktivitet så handlar det om att vara inte ensam. Är det så att du ska träna, komma igång där. Se till att ta en PT eller ha en god vän som har samma målinriktning och bestämmer för att göra det. Man brukar säga att det tar 21 dagar för hjärnan att börja acceptera och fästa ett nytt beteende. Så därför bör man ha ungefär 21 dagars tålamod om det handlar om nya vanor med träning och annat. Men kanske vill du också hitta din kärlek? Ja, du kanske får vara aktiv och börja synas där ute på olika sätt. Både digitalt och i verkligheten. Men framför allt så är det insidan, att du tittar dig själv i spegeln utan att rymma och känner att, Färskottan, jag ska bli modigare, bättre, kärleksfullare och härligare. Det är ganska bra. När jag jobbar med coachning så har det varit, och jag gjorde det även i skilsmässhotellet på TV4. Där parkerar jag folk framför spegeln och de bara var jätterädda innan de kom på att det var sig själv de var rädda för. Och just det här med att våga sluta rymma från sig själv. Det vill säga, stå framför i spegeln, våga stå kvar, ha ögonkontakt, andas och bestämma sig för att inte rymma. Det är faktiskt första steget i att bli modigare. Så att du är den enda person som kan reagera, bestämma, ta ansvar för om du vill stanna kvar eller fly. Men jag gillar det där med att stå framför spegeln, andas och sätta upp en mental bild eller skylt ovanför sig själv. Jag ska inte rymma. Stanna kvar. Bli den du själv vill se i världen. Både i beteenden, i attityder, i ord, i handling. Och framförallt, bli mer offensiv i allting. Gå framåt istället för backa tillbaka. Och det är såna här saker som du kan påminna dig själv om varje dag. och Det hjälper om du har den där skylten uppe i vad du har bestämt ska finnas 2023. För Då blir du en liten pusselbit i det stora kollektivet och kan sprida goda energier. Det var mina tankar för idag och jag vill verkligen återigen som alltid tacka er alla som prenumererar, delar och bidrar. Det är helt frivilligt, men det hjälper till i kampen. För någonstans så är vi ett kollektiv. Vi behöver göra saker tillsammans. Och eh, tack för alla fina ord i kommentarer och annat. Jag märker att hatet har liksom avtagit och jag själv ser 2023 jag ser faktiskt ljuset där framme och jag tror att det kommer att hända saker som också kommer att få människor att känna hopp. Och det är ju liksom någonstans. Jag kommer aldrig ge upp. Det ska inte du heller. Jag önskar en bra vecka fram till nyårsafton och jag kommer säkert titta in här innan nyår och önskar dig Gott Nytt År. Ha det gott! Tack för att du har tittat! då!